Vilket gung. Hej på er. Ni sitter kvar så här, sa han. Det var lite så här, nästan lite kulturchock. Jag kände det också, jag stod där bakom och tänkte, vi ska få prata om IT. Och så var den här härliga gunget. Men det var ju fantastiskt, vilken skön känsla man fick. Jag tror att ni fick det också fast ni sitter kvar. Jag vet att det var några händer man såg började rycka lite och sådär. Och nu jädrans är det fest. Och på ett sätt är det ju fest. Det är ju IT-fest, för det här är en av de häftigaste dagarna på hela året. Nämligen Cygates Connect to IT. Och Fredrik Berling heter jag som har blivit ombedd att guida er genom den här eftermiddagen. Och några av er känner kanske igen mig. På den tiden hade jag lite mer hår och inte så grått hår. Jag var med och startade Hjärnkontoret för en herrans massa år sedan. Och jag har jobbat mycket med tv och radio på en massa olika sätt. Men parallellt med det så jobbar jag också som konferensier och moderator. Och det är ju roligare att träffa människor live så här. Så när jag blev ombedd att komma hit så tackade jag ja direkt. Och det gjorde jag av flera skäl, men bland annat för att det är alltid mer spännande att få vara i de sammanhangen där det handlar om saker som påverkar oss i vår vardag och saker som handlar om uppfinningsrikedom, nytänkande, ligga liksom lite i framkant av det som händer. Och det som vi ska tala om idag, det ligger verkligen i framkant. Det är i 40 år som Cygate har legat i branschbräschen och drivit utvecklingen och hjälpt kunder och så vidare. Och här idag så kommer vi att få ta del av vad som är, ja, för några av er redan varit hett, men som är hett idag och vad som kommer att vara hett. Var det några som var med på Connect to IT på den tiden? Det hette Cygate-dagarna, räck upp en hand får vi se. Ja, några av er. Jag var ju moderator på Cygate-dagarna ett par år också. Det måste vara 8-10 år sedan kanske, något sånt. Och då var de här stora begreppen då, det var molnet och det var big data och sådär. Och precis när man har lärt sig vad de här sakerna är och man på något sätt har börjat adaptera dem, ta till sig dem och använda sig av dem, då kommer det en massa nya begrepp som man måste lära sig att ta ställning till. Och jag blir galen på det där. Men om det är något ställe som det är läge att besöka och få ta del av det och lära sig de här sakerna, så är det ju naturligtvis på Cygates Connect to IT. Vi på Cygate brukar säga att vi finns alltid där för våra kunder. Och vi menar det. Vi finns här och här och här. Och till och med här. Okej, kanske inte här. Men det förstår poängen. Sedan 1978 har vi drivits av en passion för att hjälpa våra kunder att nå sina mål. Att ha en djup kunskap om teknik. Att aldrig tappa kreativiteten. Och inte minst att ha roligt tillsammans på jobbet. Med branschens högsta engagemang hjälper vi dig att skapa en IT-miljö som gör det möjligt att förverkliga din verksamhets ambitioner, mål och idéer. Oavsett vilken verksamhet du jobbar för. Alltid där är mer än bara ord för alla 650 av oss på Cygate. Med våra 350 konsulter på över 20 platser runt om i Sverige är vi alltid nära våra kunder. På det sättet har vi en djup kunskap om de lokala förutsättningarna som påverkar dig och din verksamhet. Och att vi är redo att snabbt och professionellt ta oss an de problem som kan uppstå. Varför valde ni Cygate? Jag har jobbat ihop med dem i flera år och en partner till oss som har hög kompetens och lokal närvaro. De kunde erbjuda kundanpassad lösning som passade oss väldigt bra. Hjärtat i vår verksamhet är att designa, installera och optimera lösningar inom nätverk, säkerhet och hybrid IT. Ofta börjar vi med rådgivning och en analys för att skapa rätt förutsättningar för framgångsrika projekt. Vi har partnerskap med ledande tillverkare och det innebär att du är en del av ett ekosystem som garanterar att du får den höga kvalitet du förväntar dig av oss och våra partners. Enkelt sagt så finns vi där för våra kunder som den självklara guiden och vi är grymma på att få ihop helheten inom säker, molnbaserad IT-infrastruktur. Vi finns tillgängliga dygnet runt med våra center för nätverk och säkerhetsövervakning. Och så älskar vi att prata om IT. Du älskar säkert också att prata om IT. Leo kanske? Jag har funderat lite. Jag tycker att Ziptrunk är ett väldigt fint namn. Så mycket att det kanske kan landa lite fel ibland. Ja. Vid det här laget har ni säkert märkt att vi ser ut som ett av Sveriges mest kända varumärken. Vi är en del av Telia. Och det innebär bland annat att vi levererar våra tjänster på Sveriges största nät. Det innebär också att vi delar Telias vision Bringing the World Closer.
Det betyder att allt vi som koncern jobbar för ska leda till att människor och företag kommer närmare varandra, får tillgång till rätt information i rätt tid med rätt kapacitet på rätt plats. Vi är nästan barnsligt stolta över våra konsulter. Inte bara för att de är härliga och väldigt engagerade, utan också för att de har branschens högsta teknikcertifieringar. Hur kan vi vara alltid där för dig? Mm, just det. Connect to IT. Cygate är en del av Telia alltså. Nu skulle ju Cygates